Hej, Johan heter jag. Jag tänkte att vi skulle gå igenom provet i derivata och integraler del 1. Första versionen och andra versionen. Vi börjar med första versionen. Vi har ett par, och jag kommer göra ganska hög fart här, så att häng med, för det går undan. Komplexa tal, kontrollfrågor. Vi ska kolla in här, vad är i upphöjt till 5? Och då kan vi veta att i upphöjt till 4 blir 1, för i upphöjt till 2 är minus 1. Minus 1 gånger minus 1 gånger i, så här blir i, och ska vi skriva det här. I. Så. Vad är 2 plus i gånger 1 minus i, kan vi fråga oss. Det är nästa grej. Då behöver vi förmodligen kladdpapper. Jag tar kladda på den här. Det ska inte du göra. Du skriver på ett kladdpapper bredvid istället. Vi tar 2 gånger 1. Det är 2 minus 2i plus i minus i kvadrat. Och det här blir alltså i kvadrat är minus 1 minus det. Det är alltså 3. Så 3 blir alla de reella talen. Minus 2i plus 1i. Där. Så blir det. Där kan du slå på din räknare också. Det är helt okej att göra det, för du får använda räknare på det här provet. Derivering sen då. Tre uppgifter. F av x är 3 i upphöjt till 2x. Vad är f prim x? Ska vi se här. Uppgift 10. F av x lika med 3 i upphöjt till 2x. Och då kommer vi behöva använda kedjeregeln. Och vi kommer också använda derivata av en exponential funktion. F' x lika med 3 i upphöjt till 2x. I upphöjt till någonting blir samma derivata. Men sen tar vi gånger 2. För det här är den inre derivatan. Så, lika med 6 i upphöjt till 2x. Och det blir inte svårare än så. Sen då? Oops, uppgift 11 får bli nästa. G av x är vad då? Sinus x delat med 2 cosinus 2x. Vad är g prim x? G av x lika med sin x delat med cos 2x. Här får vi använda kvotregel för derivata, om vi vill det, blandat med kedjeregeln. G' x blir då derivera täljaren, får vi cos x, behåll nämnaren, cos 2x, minus, behåll täljaren, sin x, derivera nämnaren, cos x får derivata minus sinus x. Så här har vi minus 1 gånger sinus 2x gånger 2. Det är den inre derivatan. Om du glömmer den så vet du vad du ska tänka. Du ska tänka aj som satan, jag glömde den inre derivatan. Och sen delar vi med nämnaren i kvadrat. Det finns ett schysst sätt att visa att det blir precis där genom att använda kedjeregeln på en kvot. Så här. Men det ska vi inte göra nu. Där kan vi ta och snygga till lite grann innan vi avslutar. Det här är cos x gånger cos 2x plus, får vi här minus, där vi minus, 2 sin x sin 2x delar med cos kvadrat 2x. Och det är möjligt att det här går att förenkla och snygga till något bättre. Men det här duger alldeles utmärkt. 12. Du kan förresten gärna få göra så här. Liksom, att du markerar. Det här är mitt svar. Det här är mitt svar. Sådär. Jag är inte så noga med det. Men det blir säkert bra. Det här är mest för att kolla att du kan derivera på ett bra vis. Sen har vi sista. H av x är x kvadrat gånger i upphöjt till x kvadrat. När är h av x lika med, h prim x lika med 0, där x är ett reellt tal. Okej. H av x lika med x kvadrat gånger i upphöjt till x kvadrat. H prim x, då får vi igen använda, eller här får vi använda produkt. Derivaten får en produkt. Och då gör vi så att vi deriverar den ena historien. Då får vi 2x.
behåller den andra, e på e till x kvadrat. Plus, behåller den första historien, deriverar den andra historien. E på e till någonting, får samma derivata. Gånger den inre derivatan, som är 2x. Inre derivata. Skriver jag med grönt nu istället för att tänka sig. Så kan det gå. Och här kan om du vill skriva att jag använder produktregeln för derivata eller så. Produktregeln eller någonting. Det behöver du inte göra. Inte i sådana här uppgifter. Derivera är sånt som du ska kunna göra rakt av. Så att du behöver inte redovisa varje steg där. Det här kan vi ta och förenkla. Vi kan bryta ut e på e till x kvadrat och vi kan bryta ut 2x. 2x gånger e på e till x kvadrat. Kvar får vi 1 plus x kvadrat. Så det här är vår derivata. H prim x är lika med 0. Det betyder alltså att 2x gånger e upphöjt till x kvadrat gånger 1 plus x kvadrat lika med 0. Och då kan vi använda någonting så fiffigt som nollproduktsmetoden. Här har vi tre saker multiplicerade med varandra som ska bli 0. Så då vet vi att någon av de här faktorerna måste vara 0. Antingen är det 2x som är lika med 0. Eller så har vi e upphöjt till x kvadrat lika med 0. Eller så har vi 1 plus x kvadrat lika med 0. E upphöjt till x kvadrat. X är ett reellt tal, inte en chans. Samma sak, 1 plus x kvadrat, inte en chans att det blir 0 om x är ett reellt tal. Det här däremot har vi chans. Nämligen när x är lika med 0. Då kan vi skriva det. Svar. Enda nollstället för derivatan är då x är lika med 0. Det var det. Tre första uppgifterna på 7 minuter, nästan 8 minuter. Vi kör vidare. Nästa uppgift handlar om extremvärden. Vi har f av x lika med x minus roten ur 2x. Och vi ska hitta alla extrempunkter och bedöma, eller bestämma om de är lokala max- eller minpunkter. Kul. Då kör vi. Så där. 13. F av x lika med x minus roten ur 2x. Och det här tänker jag skriva om som x minus 2x upphöjt till 0,5. För då blir det lätt för mig att hitta derivatan här. Den blir 1 minus 0,5 gånger 2x upphöjt till minus 0,5 gånger den inre derivatan som är 2. Kan jag markera här, inre derivata, så kan vi skriva om lite grann. 1 och det här 2 gånger 0,5, det blir rätt så lugnt. De kommer ta ut varandra, vi har minus och sen skriver jag 1 igen, roten 2x om vi vill det. Så. Då ska vi hitta extrempunkter. Extrempunkter finns då f'x lika med 0. Det vill säga 1 minus 1 genom roten ur 2x lika med 0. Det vill säga 1 lika med 1 genom roten ur 2x. Det vill säga roten ur 2x lika med 1. Det vill säga, vadå, nu kvadrerar jag både sidor. Det här måste vara ett positivt tal. 2x lika med 1. Det vill säga x lika med 0,5. Sweet. All right.
Och hur vet jag om det här är en maxpunkt eller minpunkt? Eller vi kan säga så här. Tre punkter betyder alltså. Enda potentiella extrempunkten vid x lika med 0,5. Det kan ju vara en sadelpunkt det här. Det behöver inte vara en extrempunkt. Hur vet vi om det är en extrempunkt eller inte? Ja, det finns lite olika sätt att göra det här. Ett sätt är faktiskt att rita upp den här grafen på räknaren. Ett annat sätt är att derivera en gång till. Vi kan skriva. Jag ritar den här på räknaren, det blir bra. Vi har x minus roten ur 2x. Och vi har en maxpunkt, eller en extrempunkt vid 0,5. Du vet du, vi kan ju faktiskt tänka lite grann också. För den här kommer ju öka snabbare än den förmodligen. Men vi ritar upp den här. Sätt en zoom standard på det här, det funkar nog. Där, det verkar som att det där är ett lokalt minimum. Till och med ett globalt minimum verkar det som. Tar och zoomar in här lite grann. Det verkar som att det låg strax upp i dig. Låg strax under x-axeln. Ja, här är vi. Så, det är ett lokalt minimum. Till och med ett globalt minimum. Kontrollerar extremvärdets natur med graf på räknaren. Det är ett minimum. Vad var det en fråga efter? Hitta alla lokala extrempunkter för funktionen och avgör om de är lokala maximum eller minimum. Okej. X-värdet är 0,5. Vad är y-värdet då? Eller funktionsvärdet. F av 0,5 lika med 0,5 minus roten ur 2 gånger 0,5 lika med minus 0,5. Svar. Enda extrempunkten är x-värdet är 0,5, y-värdet är minus 0,5 som är ett minimum. Så. Det var uppgift 13. Det tog lite längre tid, 6 minuter eller något sånt. Vi jobbar.